Jag ska lösa den här ekvationen. Jag ser att jag har x plus x. Jag har två stycken x. Så Det här kan jag skriva som 2x minus 4 är lika med 22. Sen vill jag göra mig av med den här termen som, in är, som inte innehåller x här på vänster sidan. Så jag adderar 4 på båda sidor här. Så då får jag att två stycken x är lika med 22 adderat med 4, alltså 26 och sedan dividerar jag med 2 eftersom att om jag vet att 2x är lika med 26 så är vi intresserade av att veta vad 1x är värt då. så att x är lika med 13